Ska vi se om vi hittar Sörsjön på kartan här. Ligger i Kolmården norr om Norrköping. Ja, de flesta som bor här i Norrköping känner ju till Sörsjön. Populärt utflyktsmål. Men jag tror inte så många har gått runt Sörsjön. Det finns en massa andra vandringsleder där som man kanske väljer att gå då. Men jag har gått runt Sörsjön i alla fall. Kanske inga häpnadsväckande sevärdheter, men en liten trevlig tur. Så det tar vi och tittar på. Det är vägen som är målet, brukar man säga. Jag står vid fotbollsplanen här vid Sörsjön. Jag ska vandra runt Sörsjön idag. Här börjar vandringslederna vid Sörsjön. 10 kilometer, 5 kilometer. Även 2,5 ser jag på en skylt där borta. Så här brukar väl de flesta vandra. Men jag ska försöka gå runt Sörsjön. Se hur det går. Tittat på en karta. Det ska finnas en stig på östra sidan och sen vägen tillbaka 3,5 kilometer. Så det tar vi och testar på idag. Rimyre 32 låter lite långt va? Och sen 32 tillbaka, det får nog bli någon annan då. Väldigt mycket nerblåsta trä såg jag när jag åkte på skogsvägen upp till Sörsjön här. Det var tung, blöt snö någon gång i vintras. Tyngde ner träden. Badsäsongen har inte börjat riktigt än. Man får väl dricka organiskt vin under tiden man väntar på att det ska bli varmare i vattnet. Ja, ser ut som ett mini-kärnkraftverk tycker jag, men det är det inte. Första jag springer på är höghusbana. Ja, så står det på kartan. Och här går en linbana rakt över Sörsjön här. Börjar uppe på berget här, den här linbanan. Men vi ska inte titta så mycket i den här äventyrsparken. Säkert spännande för dem som vill ge sig upp på lite högre höjder. Men jag vill vara lite närmare marken. Men det är nog mer för våghalsar som vågar ge sig upp. Jag tittar upp i trätopparna och ser bildäck alltså. 15 meter upp. Ja, vilken grej alltså. Riktigt spännande ställe. Jag var ju borta vid äventyrsparken vid Glotten. Där var ju allt lite förfallet. Här verkar allting vara i topptrim alltså. Men vi lämnar det här lilla äventyret. Fortsätter längs Sörsjön här. När man tittar på kartan ser man en stig som ska gå längs stranden bort. Ända upp till Rodga blir det. En riktigt fin bäckravin försvinner uppe. Den hinner vi inte undersöka idag. Då blir naturen alldeles. Det ser ut som stigen fortsätter här. Här kan vi se hur mycket träd som har blåst ner under vintern. Så här ser det ut nästan överallt. Fullt av nedblåsta träd. Men den där gamla granen, den står stadigt. Inga vinterstormar som biter på den. Det är den 11 mars. Isen ligger kvar här. Jag tror nog man ska vara försiktig. Man ska nog inte ge sig ut på den här isen. Men här inne i skogen har vi en bergväg. Så det får bli en liten avstickare och gå in till bergväggen här. Ja, det var mera en brant, men ännu mer nedfallna träd. En bergel här, så här får man vara lite försiktig. Men det är bara att gå längst upp här. Se upp, det är lite is här, så här får jag se upp lite. Undrar var har stått på den här skylten en gång i tiden. Nu är det någon som har varit ristat. Vatten är vått. Ja, vet vi det också. Var försiktig elstängsel. Undrar om det är några hästar ute här. Om jag går in här, kommer en häst, då vet jag inte vad jag gör. Här står det Lusthusudden på min karta här. Jag tittar på gamla kartor men inte hittat något lusthus ute på den här udden. Här står det Sundsvall på kartan. Jag trodde det låg längre norrut. Nej, nu läser jag fel. Sundsvallet står där, heter det här framme. Och här har det legat en byggnad. Kan man se om man tittar på en gammal karta. Men nu ser den ut att vara borta. Vilken fura, inte en gren. För den är nästan upp i toppen. Det blir nog väldigt fina plankor. För den här furan, någon finns det kanske. Får jag hoppas på som vill gå runt Sörsjön här och titta på den här
fina furan här. Nu blir det en liten väg sista biten innan vi kommer fram till Rodga. Och jag är rätt så rädd för krokodiler, men även för hästar. Och nu har jag kommit fram till en hästhage. Så här vågar jag absolut inte gå igenom. Så vi får gå runt här uppe. Ser lite snårigt ut. Men vem törs vi se in bland hästar? Nu blev det här plötsligt lite krångligt. Gissa upp i de här snåren. Men det är inget annat att göra, för jag har ingen lust att gå tillbaka. Jag vill gå runt hela Sörsjön. Det är bara att försöka trassla sig fram här. Nu har det här förvandlats till ett djungeläventyr. Men det här ska nog gå. Det ska ju vara lite äventyr också. Ska det nog kunna gå igenom och komma ut. Tycker man om gamla statyer så man kommer rätt där i Sörsjön. Visserligen ligger den här statyn på en lastpall. Lika fin ändå, tycker jag. Nu ser jag hästarna. De har börjat bli intresserade av mig. Men jag tror de är på andra sidan staketet. Fina hästar, ja, de är säkert snälla innerst inne, hästarna. Nu har jag kommit upp till norra änden av Sörsjön. Till Rodga, till herrgården här. Men jag tänker gå runt Norrsjön senare i år. Så då tittar vi lite närmare på de här omgivningarna. Väldigt spännande trakter med sin historia. Så nu ska jag gå längs vägen på västra sidan om Sörsjön här. Ner tillbaka dit jag började. Tror vi ska hitta en torpskylt snart. Jag var ju ute för ett antal år sedan och letade torpskyltar här. Bråbo hembygdsförening och sen Simons torp. Jag tror jag lyckas leta upp i stort sett alla torpskyltar. Ett hundratal. Nu ska vi hålla ögonen öppna efter en torpskylt. Snart här framme om jag minns rätt. Känd boplats 1697. 1719, så det här har varit borta så länge. Då brukar man inte hitta någonting. Kanske kan ana en husgrund där, men inte mycket mer. Mest lite modernare saker man hittar där tydligen. Vad är det här då? Men det är gjorda plast. Det är vad man hittar lite mer ofta i skogarna nu. Plast istället för gamla husgrunder och så. Men det är den nya tiden som tränger sig på här. Nu går jag snart i mål. Sörsjön runt, riktigt fint. Ungefär 3,5 kilometer. Så ni som bor i Norrköpingstrakten, ge Sörsjön runt en chans. Riktigt fint.